Hej! Idag ett hack för att skaffa en smart örtträdgård. Välkommen till Trädgårdshacks med Gardner. Alla har köpt såna här när vi ska göra något spännande recept. Och sen använder vi ungefär så här mycket. Och sen står de där uppe på fönsterbrädan och vissnar ner totalt. Aldrig mer. Ta dem. Och när du har använt det du behöver så tar du resten och bara trycker ner i en sån här liten örtkruka som du har förberett ute på däcket. Och sen, vips, har du en full örtträdgård. Glöm inte dränera krukan. Det gillar örterna. Lycka till!